32,57 i matte 2b och matte 2bc eller 32,33 i matte 2c. Vi har en rättvinklig triangel här. Kan konstatera att de är likformiga på grund av att de har samma, de delar samma vinkel här. Och bägge två är 90 grader, eller rättvinkliga. Så de är likformiga. Vi skulle leta efter y, så om vi börjar med y då. Y dividerar med, alltså den stora triangeln dividerar med den lilla triangeln. Höjden av den är lika med. Vi kan titta på L plus D av den stora. Basen av den stora triangeln och basen av den lilla triangeln är L. Så att om vi multiplicerar båda led med H. Och så har vi den här blir 1, så har vi y är lika med h multiplicerar med l plus d dividerar med l. Då har vi visat redan a då. Vi tar b. B. Förhörningens area a kan skrivas a är lika med d multiplicerat med h dividerat med 2 plus dy dividerat med 2. Ni kan använda formel, men det här är att visa ju. Om vi kan kanske börja med att dela den här då. Så att den arean. Och kallar vi det här area 1 och area 2. Så att vi har area 1 är därmed area 2. Area 1 är den här delen bara är y minus h. Så har vi basen är d. Multiplicerar med y minus h dividerar med 2. Adderar det med a2 som är d multiplicerar med h. Förenklar vi så dy minus dh dividerar med 2 plus dh. Förenklar ännu mer. Dy dividerar med 2 minus dh dividerar med 2 plus dh. Förenklar ännu mer så har vi a är lika med dy dividerat med 2. Så som ni ser här nu, det är en hel. Så tar jag en halv, så får vi en halv. Dh dividerat med 2. Och lika med a är lika med dh. Om jag ska bara göra ordning enligt den som vi har här. Det finns säkert ett annat sätt att lösa den här. Så leta gärna efter några andra YouTuber, lärare YouTuber, så titta hur de löste den här.